Hej! Jag har fått en förfrågan om att visa vad det var i den här goodiebagen som jag fick på Ica Maxi på tjejkvällen i tisdags. Så jag tänkte varför inte göra det i videoinlägg nu när jag äntligen har en dator med en jättebra kamera och filmkamera. Så ja, det här är första gången jag gör ett videoinlägg så jag vet inte riktigt hur det kommer gå. Men vi får väl hålla tummarna. Ja. Som sagt så var det tjejkväll på Ica Maxi i tisdags och köpte man produkter på skönhetsavdelningen, alltså smink och allt det där, för typ 50-60 kronor så fick man en goodiebag till ungefär samma värde. Och ja, jag köpte grejer så jag fick en goodiebag helt enkelt. Så det som var i var väl våtservetter och vanliga servetter. Ett parfymprov. Jag har inte luktat på det än så jag vet inte riktigt vad det är. Men ja. Och ja, det var ju för tjejer. Så nu fick jag trosskydd och en sån här ask. De stod även och gjorde reklam för såna här low carb bars som man kan ta som ett mellanmål. Det var jättemånga olika sorter. Vi köpte 2 stycken och fick 2 stycken. Mamma fick också en goodiebag så vi har 4 såna. Och det här är en body lotion. Och en deodorant, spraydeodorant. Ett tips. Nagelvård. Hårspray från Fruktis. Nagellacksborttagning från Depend. Och en body wash, alltså duschtvål antar jag det. Och sen en hårinpackning från Mod. En till sån här body wash, tror jag. Det här är nog någon ansiktsrengöring, tror jag. Wash gel. Och en till body lotion från HTH. Eller något. Så. Och tandkräm. En liten tandkrämstub. Och ett läppbalsam. Eller ja, läpp. Från Libres. Och så fick man även en sån här rabattkupong på Venus Gillette. Så det var väl... Ja, det var vad som var i den här lilla lådan. Men sen så var det även erbjudande på typ L'Oreal Maybelline. Det var 20% rabatt på alla de varorna. Och sen så köpte jag ett läppglass. Det var billigt, det kostar 15 kronor. Det är en ganska fin färg, jag vet inte om ni ser. 15 kronor, så det var billigt. Och en mascara. Den här är den bästa som finns. Den kan jag verkligen rekommendera för er som vill ha långa och fylliga fransar. Men sen så var det också ett erbjudande på en hårolja. Det här är från Tresemer. Så jag och mamma köpte den för att testa. Och jag testade den i tisdags efter jag hade duschat. Och man brukar ju få såna här, alltså topparna så brukar sitta ihop och det... Ja, ni vet vad jag menar. Det blir liksom så tovigt här nere. Så jag
tog några droppar och så hade jag ut den när håret fortfarande var blött. Och jag har inte tvättat håret sedan i tisdags. Det har gått 2 dagar och mina toppar har fortfarande inte frissat ihop sig. Så den här oljan funkar bra tycker jag. Så det kan jag tipsa er om. Ja. Det var väl vad jag fick med mig därifrån i alla fall. Mamma köpte väl mer body lotion och ja. Så det var det. Inte så stora saker, men det är väl bra att ha sådär. Men ja, hoppas att ni tyckte det var kul att jag gjorde den här videolägget. Så vem vet, kanske blir mer. Hejdå!